Starka känslor här från scenen vid Sergels torg. Precis upp för trappan så har jag sprungit på Tova och Marion. Varför är det viktigt att ni är här idag? Vi är här för att backa alla som vågar stå upp och säga vad de har varit med om. Och då tycker jag när de är så modiga så är det viktigt att man alltså backar upp dem. Att vi också finns där och hjälper till. Ja, det är viktigt att backa, eller hur Marion? Ja, jag håller med. Och att man verkligen visar typ det fysiska stödet och inte bara sitter på internet och säger jag också stödjer er. Utan att verkligen vara här och göra det på riktigt också. Men har det alltid varit självklart för er att just göra det? Att stötta och liksom lyfta fram dem som vågar berätta? Jo, men det tror jag vi båda två alltid har gjort. Man backar upp varandra. Man har empati med andra, att man känner med och finns där. Men har ni postat själva under den här hashtaggen MeToo? Ja, jo, men det har vi båda två. Mm. Och jag tror nästan att tyvärr att alla har varit med om något liknande. Och att det är bra att det här uppmärksammas, att det faktiskt händer någonting. Så att man inte lever i tystnad. Liksom. Vad är det som ni har varit med om? Alltså det kan vara allt möjligt små grejer. Folk som typ när man är ute tar på ställen där de inte egentligen ska. Men också lite större grejer som kanske är mer privata. Är det saker som ni har vågat prata om tidigare? Nej, jag tror inte man tar upp det så mycket utan bara säger kanske att om det är folk kanske som ropar efter en på stan eller något sånt där, att det är att man känner sig obekväm och att man tycker att det är jobbigt att liksom ens kompisar håller med om det och att man verkligen försöker få något slags ljus på det och inte sticker under mattan. Liksom. Vad tror ni om förändring nu då? Vad krävs för att vi ska kunna hålla i den här vågen av vrål över hela världen? Jag tycker det är jättesvårt, för det är ju lätt att det bara kan bli, ja, men som du säger, en våg och att det sen kommer blåsa över. Men jag hoppas att de med större makt verkligen ser det här och gör någonting åt det och att det inte glöms bort nästa vecka. Ja, jag håller verkligen med. Att, jag tror att vi har verkligen startat en våg, och även om det är en våg så är det en våg som kommer fortsätta. Vi kommer fortsätta att upplysa människor om vad det är som händer, folk som inte vet och sånt där. Och det tror jag verkligen på att det kommer förändra nu. Ja, för det kommer med ett ansvar också, eller hur? Nu måste vi förvalta det här, att alla de här rösterna kommer fram. Att vi verkligen vågar prata om det på ett annat sätt. Men man vill ju också att män kommer med på det här tåget och verkligen förstår hur utbrett det här har varit. Vad har ni pratat om med era kompisar? Så här, finns det en förståelse? Ja, men det tror jag. Jag tror det alltid finns, alltså, från mäns perspektiv, de har inte upplevt det själva så det är svårt för dem att förstå. Men att man ändå ska inkludera sin pappa, sin kille, sina killkompisar. Att de också uppmärksammar det så att det inte bara tjejer som kämpar själva. Mm. Jo, jag tycker också samma sak, att man upplyser dem och att verkligen få dem att, till exempel genom sånt här, att man försöker få dem att förstå problemen i att det är inte bara små saker och vi liksom inte blir berörda, utan små saker blir stora saker, och det måste ju de också förstå, att man försöker upplysa dem om det också. Och det här är ju saker som har pågått så länge, under flera decennier, generationer. Hur tänker ni kring det, liksom tidsperspektivet på det här? Ja, jag tycker det blir ju bättre hela tiden, men det går så himla långsamt också. Det dröjer så lång tid innan det blir någon riktig förändring. Sen så har det blivit mycket större förändring, och vi är väl i alla fall en av de länder som är lite, alltså, som är i framkant. Men samtidigt så är det ju inte bra, så att vi måste fortsätta göra det ännu bättre hela tiden.